Som romanförfattare måste du ge allt du har i den roman du skriver. Är inte det här självklart? Nej, det är inte det. Och varför det? Det ska jag berätta i det här klippet. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi! Det finns ett franskt uttryck, Bryl tout Det betyder Bränn all din skit, burn all your shit. Och det använder man ofta i konstnärliga sammanhang. tota med, det betyder i det här projektet du jobbar med, ge allt du har. Håll inte på att spara någonting till nästa projekt. Skapa inga bakvägar. Vi författare tänker ju ofta, ja jag ska skriva den här romanen, sen den och sen den. Och så ska jag ha med det här i den här romanen och där i den romanen och den i den romanen. Och det kan vara väldigt bra. Det kan vara bra att ha många projekt på gång för det gör att man känner att nu är jag igång som författare, nu har jag väldigt mycket att komma med. Jag är inte slut, jag har ett aktivt författarskap. Men det kan också vara dåligt att ha så här många projekt på gång. För det kan betyda att du blir splittrad men det kan också betyda att du inte ger allt du har i den roman du precis skriver. Om det är så här att du ska, tänker att du ska spara, nej det här ska spara till nästa. Då kan det betyda att den roman du håller på att skriva blir urvattnad. Att du inte ger allt. Och ger inte du allt du har i den roman du skriver, då kommer läsaren upptäcka det. Läsaren kommer tycka att det är urvattnat, läsaren kommer känna att det här finns ingen närvaro. Du måste vara i romanen med hela dig, med allt du har. Allt du har måste du stoppa in i den här romanen. Det betyder inte att du ska skriva alla romaner igen. Det betyder inte att om du ska skriva en självbiografi, en deckare och en barnbok, det betyder inte att du ska skriva alla i den här. Nej, någon måtta får det vara. Men det betyder att all din energi måste gå till just det här projektet. Alla bra idéer som hör ihop med det här projektet, det måste in i det här projektet. Till exempel om du skriver två romaner. Du skriver en roman om en person som slutar jobbet och som går hemma och är lite deprimerad. Och så skriver du en annan roman om en person som säger upp sig från jobbet och åker tillbaka till barndomens kvarter och gör upp med massa oförrätter. Men ska du inte slå ihop de här två romanerna? Det här låter ju som att det handlar om samma person. Det är väl onödigt liksom att hålla på med den här romanen om den här deprimerade personen där det inte finns något huvudprojekt verkar det som. Det är bättre att du slår ihop de här två romanerna och skriver om den här personen som åker tillbaka till barndomen och gör upp med massa saker i barndomen. Den känns ju betydligt mer aktiv. Brules Tout betyder ju att bränna all sin skit rent konstnärligt. Och det betyder att ge allt du har i den här romanen du skriver nu det här projektet du skriver nu och det betyder att allting som du fångar upp i livet också ska kunna användas här i det här projektet. Om du hör en story från någon som verkar passa ihop i den här romanen, tveka inte. Du är författare, du är verklighetstjuv, du tar precis det du behöver för att det här projektet, din roman, ska bli ännu bättre. Nu ska du få göra en övning! Gör tre listor. Gör en lista på sånt som du tänker använda dig av i olika romanprojekt. Gör en till lista med saker du har skrivit. Det kan vara dikter, det kan vara e-mail, det kan vara tidigare böcker. Och så gör en tredje lista, där du listar saker som du upplever nu och som du har upplevt senaste tiden. När du har gjort de här tre listorna, då ringar du in saker och ting som du ska använda dig av i det här romanprojektet. Så, Brulle med! Burn all your shit, bränn all din skit, ge allt du har i det här romanprojektet. Snegla inte framåt, snegla inte bakåt. Var närvarande, gör det här nu, gör det fullt och helt. Håll inte på med massa skitsaker. Det är den här romanen som gäller. Lycka till med den!